Risk för att mul- och klövsjukan sprids till vårt område. Norrmejerier vill införa besöksförbud i ladugårdar. Läkare får behålla legitimationen trots att han döms för vållande till en patients död. Sista vardagen då Nordnytt sänds över Norrbotten och Västerbotten. Slutet på en epok och början på en ny. Och helgvädret bjuder på växlande molnighet och kyla. God kväll. Ja, det finns alltså risk för att mul- och klövsjuka nu kan spridas till vårt område. Norrmejerier rekommenderar nu alla sina 900 mjölkleverantörer i Norrbotten och Västerbotten att inte ta emot besök i ladugårdarna på grund av risken för att djuren ska smittas med mul- och klövsjuka. Besöksförbudet gäller främst personer som besökt de smittade områdena i Storbritannien, men man bör inte heller släppa in övriga utomstående. Mul- och klövsjuka är en mycket smittsam sjukdom. Det senaste utbrottet i Sverige skedde i mitten på 60-talet. Den kan drabba alla klövbärande djur och gör att djuren får hög feber, nedsatt allmäntillstånd, nedgång i mjölkproduktion och 1-2 cm stora blåsor i munnen och på spenarna. Blåsorna som spricker inom ett dygn efterlämnar djupa smärtsamma sår. Det är en sjukdom som orsakar stort lidande för de drabbade djuren och är också ur ekonomisk synpunkt allvarlig. Främst på grund av produktionsbortfall, bekämpningskostnader och exportrestriktioner. Att människor blivit infekterade av mul- och klövsjuka är mycket ovanligt. Enligt Norrmejerier är det ännu ingen överhängande fara att smittan ska nå hit upp. Men den är så allvarlig att man bör ta det säkra för det osäkra. En privatpraktiserande läkare i Skellefteå har dömts för vållande till en patients död. Han har dessutom vid flera tillfällen visat dåligt omdöme i sitt jobb, och det enligt Socialstyrelsen. Men trots detta får han alltså behålla sin läkarlegitimation. För drygt ett år sedan gav den privatpraktiserande läkaren i Skellefteå en 51-årig kvinna en smärtstillande spruta mot huvudvärk. Kvinnan förlorade medvetandet av behandlingen och avled 2 månader senare. För detta fälldes läkaren i tingsrätten i höstas till ansvar för vållande till annans död. Men det här är inte det enda fallet där läkaren visat grov oskicklighet. Under de senaste åren har han vid upprepade tillfällen fått hård kritik av Socialstyrelsen. Anledningen är att han alldeles för lättvindigt och ofta skrivit ut beroendeframkallande mediciner till sina patienter, som i vissa fall också varit missbrukare. Dessutom har läkaren fått kritik för att han för 3 år sedan brände bort missfärgningar på en patients överläpp med laser, trots att skadan var alldeles för djup för denna behandling. Nu har ändå Hälso- och sjukvårdens ansvarsnämnd på yrkande från Socialstyrelsen beslutat att läkaren ska få behålla sin läkarlegitimation. Nämnden konstaterar att läkaren visat sig oskicklig och att han därför ska föreskrivas en prövotid om 3 år. Så snart som vi fick klart först att allvarliga patientrisker förelåg, så gick vi in till ansvarsnämnden med ett som vi upplever utomordentligt kraftfullt fullt yrkande, nämligen yrkandet om prövotid. Vilket alltså innebär att man uppfyller krav, att man alltså arbetar på ett sätt som inte uppfyller kraven på vetenskap och beprövad erfarenhet. Och att man då blir satt under lupp under 3 år framöver. Och begår man då ytterligare misstag eller det händer någonting, så kommer vi det naturligtvis att kunna rendera ytterligare allvarligheter i form av då indragen legitimation. Men det här är ju så uppenbart att han varit grovt försumlig i flera fall. Skulle inte det räcka för att dra in legitimation? Som jag sa tidigare, så är för prövotid och skillnaden mellan att uppfylla krav för prövotid och delegitimering är hårfin. Det är ungefär samma kriterier. Men, och det är klart att det här innebär att han ställs under övervakning. Vi kommer att titta mycket noga på hans fortsatta verksamhet. Imorgon åker traumateamet från Norrlands universitetssjukhus i Umeå till Gaza i Palestina. Läkare, kirurger och skötare ska under några veckor hjälpa till med akut sjukvård i våldets Palestina. Tore Dahlén har nyligen varit i Palestina och kom hem för 3 veckor sedan. En våldsam upplevelse för en svensk vars land har haft fred i 200 år. Det kändes lite grann som att sitta på en krutdurk och där man liksom inte vet riktigt om den ska smälla av eller inte. Och ja. Om det smäller av? Ja, då får vi försöka göra det bästa vi kan av det och
försöka jobba så gott vi kan utifrån våra kunskaper och våra resurser där. Och hjälpa dem och delvis på det sättet även ta hem kunskap hit till Sverige som vi förhoppningsvis kan ha nytta av om det skulle uppstå katastrofer här i vår norra region. Det palestinska upproret mot Israel, den så kallade den andra intifadan, började i september i fjol. Sedan dess har mer än 20 000 människor skadats. Av dem har 30% skottskador. Till den verkligheten reser teamet på uppdrag av den svenska regeringen. Och de är väl förberedda. Vi har varit i Linköping och tränat på skottskador där man har använt grisar och där vi har opererat under en veckas tid. Sen har vi varit över i USA där man har gått om det här kring framförallt skottskador på ett helt annat sätt än vad vi någonsin har här i Sverige. Rikstrafiken är intresserad av att starta persontrafik året runt på Inlandsbanan. Enligt en ny konsultrapport så finns det möjligheter att göra persontrafiken lönsam. Sedan 10 år tillbaka körs endast turisttrafik under sommaren på banan. Men inom några år kan det alltså bli aktuellt med trafik året runt igen. EU-projektens möjligheter att göra avdrag för moms varierar mycket kraftigt. Och för vissa projekt kan det handla om hundratusentals kronor som försvinner. Men det är långt ifrån självklart vem som får dra av momsen. EU-projekten duggar tätt i Norrbotten och Västerbotten. Och det är just därför frågan om momsavdrag blivit så aktuell, men samtidigt så förvirrande. Riksskatteverkets preliminära lagtolkning säger att momspliktiga projektägare, exempelvis kommuner, landsting eller företag, får göra det viktiga momsavdraget. Men det får inte de icke-momsregistrerade projektägarna. Till dem räknas bland annat Företagarnas riksförbund, Hushållningssällskapet och Kommunförbundet. Och alla äger de flera projekt i Nordnyttområdet. Och beroende på projektets struktur kan det handla om hundratusentals kronor som försvinner in i svenska statskassan. Men det är precis i sin ordning, tycker Finansdepartementet. Det är viktigt här att EU-pengar behandlas som alla andra pengar. Det vill säga, är det pengar som ska gå in i verksamheten så ska det bli föremål för inkomstbeskattning liksom det ska hanteras på ett likartat sätt när det gäller momsbeskattningen. Annars blir det väldigt knepigt om vi får en särskild ordning för inkomster som kommer från EU. North Sweden, Europakontoret för Norrbotten och Västerbotten, fungerar som Norrlands länk till Bryssel. Och här är man förstås väldigt skeptisk till momsen på EU-projekt. Kan man väl se som en rättvisefråga, eftersom vi betalar så mycket till EU så får vi nu tillbaka lite grann in i kassan. Ja, jag tror inte det riktigt är tänkt så från EUs medlemsstaters sida att man ska på det här sättet leverera in till statskassan. Pengarna är till för att få en regional utveckling och pengarna är riktade till bland annat Norr- och Västerbotten och inte till statskassan i första hand. Nu hör det till saken att de projekt som nekas avdrag kan få kompensation genom mer projektpengar. Men enligt Länsstyrelsen i Umeå blir det då mindre pengar över till andra projekt. Och var de övriga EU-ländernas pengar tar vägen i Sverige är bara Sveriges ensak, resonerar Finansdepartementet. Alltså andra medlemsländer måste ha precis samma ordning för sina bidrag och stöd. Så att det kan de inte tycka att det är konstigt på något sätt. Riksskatteverket ska inom kort skicka ut en tydliggörande skrivelse om momsen för EU-projekt. Men enligt tydliga källor lutar åt att samma lagtolkning får gälla. Staten ger och staten tar. Igår berättade vi att många livsmedelsbutiker på landsbygden har svårt att möta konkurrensen från stormarknaderna. Men det finns de som lyckas vända den nedåtgående spiralen. Hirsö ligger 1,5 mil från Umeå. Där har Bernt-Åke Sjöström haft sin ICA-butik sedan 1974 och lagt ner hela sin själ. När stormarknaderna kom till stan för ett par år sedan märkte han det genast på en sjunkande omsättning. Och när den hade sjunkit 20% började han fundera om det var dags för en ordentlig förändring. Jag hade skämtat med mina kompisar att göra en bowlinghall av det här. Och det har, fritiden är ju ganska populär för bland folket. Att det var nära, mycket nära att jag skulle göra något sånt. Tog kofoten i näven och började reparera om, bygga om. Öka, tog bort lagret och öka med 50 kvadrat. Och dessutom gjorde en stor renovering och öppettiderna mer öppet. Vi öppnade söndagar och en timme längre på kvällen till 7. Service och närhet,
kan tyckas vara uttjatat, men det är ändå det som gäller. Visst springer några kunder in bara för reavaror, mjölk eller fredagsglass, men Sjöströms handel har stamkunder också. Jag bor här i byn och jag tycker det är perfekt. Närheten just, och de har det mesta som jag behöver. De är trevliga och har de inte så kan de fixa det. Så att det är helt perfekt. Hur tyckte du det är att föra med mamma på affären? Bra. Du far aldrig in på Obs eller Max och handlar? För jag gör inte. Jag tycker just det här att det är en liten och personlig. Obs, då ska du ha så mycket tid. Det tar så lång tid att vara där och nej. Hur viktig är en sån här lokal livsmedelsbutik för en by? Ja, den är väl livsviktig. Och för både äldre och yngre. Ja, det har blivit tuffare att vara handlare. Och från ICA-koncernen har man inte mycket att hämta. Ingen uppbackning från ICA att ta beslutet att bygga om och göra. Nej, det tycker jag inte vad jag hade väntat mig. Tyckte att de månade om små butiker likväl som om de stora? Nej, det tycker jag inte. Utan de kämpar på de stora drakarna och vi är ändå och satt åt sidan lite. Det är vi. Vi stöder butikerna med så att säga, råd med via konsulthjälp och så att säga, informerar dem om vad vi tycker om och vad andra handlare har gjort på ett framgångsrikt sätt som kanske finns i, har samma situation som just den här speciella handlaren har. Och för att vi även framtidsmässigt ska kunna så att säga, ha den service vi har så måste vi ha en struktur som både består av stora och små butiker. Idag är det en historisk dag för oss som jobbar på Nordnytt och för alla er tittare. Det är nämligen den sista vardagen som vi sänder över både Norrbotten och Västerbotten. Och det betyder början på en ny epok och slutet på en 28-årig era. Den 1 mars 1973 startade Nordnytt sina sändningar över Norrbotten och Västerbotten. Den första sändningen finns tyvärr inte bevarad, men vi har hittat ett inslag från den. Inte i original, men väl en kopia som var med när Nordnytt firade 20-årsjubileum för 8 år sedan. Gunilla Olsson, du är ensam skolläkare i Luleå där det finns 11 000 elever. Hinner du med och sköta alltihop? Nej, jag har åtagit mig 7 500 elever på 20 veckotimmar. Så gymnasieeleverna, alltså de resterande 3000 ungefär, de får ingen läkarvård i skolan? Nej, de får ingen regelbundna besök av någon läkare. Det är inte många av oss som idag jobbar på Nordnytt som var med redan 1973, men några finns kvar. Den allra viktigaste och största nyheten som jag har varit med om att täcka, det var ju Stålverk 80. Det var en stor nationell händelse, det var en stor regional händelse och jag minns att jag blev utskälld av en legend, Gunnar Sträng. Finansminister? Ja. Då, vad sa han åt dig? Han tillrättavisade mig när jag ställde in vissa frågor om hur det skulle bli med det här stålverket, så läxade han upp mig där på en presskonferens. Det minns jag. Jag blev lite stolt över faktiskt. Den äldsta bevarade sändningen är från hösten 1978. Då såg det ut så här. Nu närmast alltså regionala nyheter. God afton, här är Nordnytt fredag. Men de som väntar sig några nya djärva regionalpolitiska grepp, de får fortsätta att vänta. Redan i direktiven till utredningen så sades det att det här nya förslaget, det ska bygga på den gamla regionalpolitiken. Men alltså den stora förändringen ändå när det gäller television, om man jämför med växlingen mellan slutet av 70-talet och början av 80-talet, det är ju tekniken, kameran och mikrofonen. Jag menar, vi jobbar ju med film på den tiden, så vi åkte hem, det skulle framkallas, filmen skulle torkas, vi satt med en redigerare som hade vita tyghandskar på händerna och gjorde ett snyggt jobb, och det värsta av allt, det svåraste av allt, det var att vi hade aldrig mer än 10 minuter på oss att göra ett jobb, för sen tog filmen slut. Hur har det ändrat journalistiken då, den nya tekniken? Ja, framförallt så har det ändrat. Du kan ju stå här och nöta på hur länge som helst med din intervju och vänta till jag kommer med det perfekta svaret. Och sen kan du säga tack, det här blir bra. På den tiden hade vi 10 minuter. Sen var det slut. Mycket har hänt under de här åren. Arbetsmarknadsnyheter har förstås dominerat, men det har också varit en hel del annat. Själv har jag glatt mig mycket åt idrottsframgångarna på senare år. SM-guld i hockey och basket och nu senast Per Elofssons dubbla guld vid skid-VM, för att nu bara nämna något.
Men det enskilda inslag som nog engagerat tittarna allra mest var det här från 1995 om 9 föräldralösa hundvalpar. Jag tror aldrig vi varit så nerringda som då. De här valparna blev utan mamma igår. Hon dog. Och jag vet ju inte, de är bara 12 dagar gamla. Och jag vet ju inte vad som ska hända med dem. Om man ska klara av dem. Och vi tycker ju naturligtvis att även sorgen efter Elise så är det ju svårt att se dem också. De behöver ha mamma. Men på måndag är det alltså slut. Då klivs Nordnytt i ett program för Norrbotten och ett för Västerbotten. Ja, jag tror att det blir för Västerbottens tittarna tror jag blir mycket bättre. Det blir ju mer nyheter från Västerbotten. Jag tror västerbottningarna har kanske svårt att känna för det som händer i Kiruna, och Kirunaborna vice versa har svårt att känna för det som händer i Umeå, och Åsele och Dorotea. Så att visst är det rätt, det är väl kanske bara 10 år för sent alltihopa. Jag själv är kluven faktiskt också. Jag tycker å ena sidan så finns det ett värde i att vi har haft Norrbotten och Västerbotten tillsammans. Det finns en slags kulturell gemenskap, och det finns också vissa gemensamma nämnare i de här två länen, till exempel regionsjukhuset och så, som har gjort att ja, programmet har liksom fått en bredd och täckt ett kulturellt hyfsat sammanhållet område. Så egentligen borde vi kanske inte kliva oss då? Ja, jag är inte säker på att det blir bara bättre. Utan jag tror att det kan bli vissa saker som man kommer att sakna. I alla fall som journalist. Nordnytt är för dyrt. Lägg ner Nordnytt, där bland annat en del socialdemokrater anser. Inom Sveriges Television diskuterar man nu hur regionalnyheterna ska kunna göras billigare. Men frågetecken finns hur snart Nordnytt kan delas i en Västerbottens del och en Norrbottens del. Björn Rosengren, näringsministern, har anmälts till riksdagens konstitutionsutskott för sin skötsel av de regionala vägarna. Riksdagen har prioriterat en satsning på regionala vägar. Så här är det tänkt att vi ska möta våra tittare nu på måndag. Det blir Eva och jag som blir 2 av programledarna. Och på måndag så kommer vi att ha reportrar från Hemavan i väster till Vasa i öster. Så blir det givetvis de senaste nyheterna. Och så vill vi passa på att tacka er i Luleå för ett långt och givande samarbete. Och hoppas att ni klarar er utan oss. Inga problem. Kiruna, Gällivare, Arvidsjaur, Pajala, Kiblijaur, Pauki, Övertorneå, Kalix, Båtsjaur, Skjulsmark, Brändön, Abisko, Sanningslandet, Markitta, Hortlax, Boden, Rebneslöspen, Harrok, Jokkmokk, Sitojaur. Ja, listan kan göras hur lång som helst. Och detta är det nya Nordnytts grundidé, att vara överallt för och med norrbottningar. Vi förstärker redaktionen i Kiruna och Luleå, och vi ska göra ett Nordnytt som norrbottningarna aldrig har sett. Vi börjar som sagt på måndag. Och i Västerbotten så kommer programmet att heta Västerbottens nytt. Sandra, ursäkta får jag störa. I Norrbotten kommer vi naturligtvis fortsättningsvis att heta Nordnytt. Så är det dags för vädret helgen 2 dagar framöver. Just det, vädret för både Västerbotten och Norrbotten. Imorgon lördag blir det mulet i större delen av området och uppehåll. Solen kan titta fram i Västerbottens inland. Kring 12 minusgrader vid kusten och ner mot 20 i inlandet. Och det blir måttlig ostlig vind ute vid kusten. På söndag spricker upp i Norrbotten och det blir soligt på många håll. Västerbotten får fortsatt mulet och en del snöfall. Temperaturer mellan 8 och 15 minusgrader och fortsatt varmast blir det ute vid kusten. Och ikväll är vi tillbaka klockan 21.40 och då sänder vi fortfarande över båda länen, både Norrbotten och Västerbotten. God kväll.